Hallå där! Då är vi i skogen ännu en gång. Idag är det kallt faktiskt ute. Det är alltså under 10 grader. 9,5, man 9 är nästan ute med. Det är mitt på dagen nu liksom. Men det är helt klart ute så att solen värmer ju ganska mycket ändå. Så det är skönt. Här ska vi se något roligt. Här ska vi se något roligt igen. Check this out. Ja. Vilka grejer. Två rejäla hängbröst där har blivit där nu liksom. Ja, så jävla långt. Jag fattar inte hur det kunde bli så här mycket. Alltså, men nästan så att pressändningen är elastisk ser ut som. Men det är det ju inte. Men skitsamma, nu tänkte jag, för att göra enkelt, ska jag bara sticka hål på det där och så tejpa bara för hålet, sen är det mycket enklare än att hålla på och putta undan vattnet, då får man ju nästan allting över sig istället. Så att jag tror att jag gör hål i skiten. Så ska vi se hur det går. Lyckas med det här projektet utan att bli dränkt. Då har vi gjort oss ett litet vattenfall. Sådant alltså. Ja. Naturens krafter. Dripp eller dropp. Ja, får fan bygga hängrännor och stuprör och grejer sen kanske. Jaja. Idag så tänker jag som sagt kanske kolla lite på det här projektet. Mitt gamla eldstadstak. Som ska försöka komma på plats. Inte att det måste vara klart idag eller något, men jag ska börja på det då. Man får inte jobba för fort, då blir man ju socialdemokrat och alla såna här hemska jävla bajspartier. Usch! Nej, fri människa ska man vara. Fri entitet. Ingen som bestämmer över en. Det är så ska världen och livet vara. Nu kör vi! I år har kojgubben slutat igen med de här handverktygen man kör med för hand. Så idag, nu börjar kojgubben bli gammal, vet du. Då får man använda lite såna här elektriska skruvdragare i minivariant. Det här kommer från ett svenskt företag på 4 bokstäver, börjar på I, och mer säga inte om det. Inte mitt favoritföretag. Den här har jag fått av min mor den här, så det, tack morsan för den. Schysst, jättebra här ute i skogen. Nu ska det skruvas!
Lite grisar i skogen har varit här och rotat runt lite, som vanligt. Sen såg jag här att det börjar bli en del kart på blåbärsriset. Det är där blommar just nu, så jag har inte blivit kartan, men blommorna är framme i alla fall. Så det är alltid en fördel. Får vi leka lite metallborr med skruvdragaren. Det funkar alldeles utmärkt som ni ser. Ja, ganska schysst maskin den här lilla skruvdragaren tycker jag. Jaha, provat att sätta upp något liten pinne här i marken med något litet metallrör som jag slagit ner i backen och skruvat fast en liten en gammal jävla stock helt enkelt. Bara för att se hur hållfast det blev. Sen det här projektet för att ha jag provat lite, men det blir inget bra för mycket av träet är gammalt och så får byta ut en del innan jag fortsätter med den jäkla skiten. Så annars har jag väl bara mest pysslat med det här lilla taket här inne också då. Det är inte så vackert som sagt, men jag bara kastar in massa bråt här uppe för att det inte ska bli mera stora världshav som samlas upp i taket här. Men nu tror jag inte det kan bli så stora mängder i alla fall. Man får minimera mängden vatten på taket helt enkelt. Om det verkar. Just nu var det lugnt och stilla. Det kommer så alltid blåsigt, körigt och lite småkallt ibland, men när det lugnar ner sig så blir det riktigt behagligt. Riktigt nice! Här borta såg jag att vi hade ett par till såna här prylar. Stenmörkler! Det står, för de börjar bli lite dåliga så jag behöver bli så här svarta i kanten där. Så står det två här och så har jag en där borta vid ingången precis och sen ännu längre bort så står det en stor fin där. Och fyra stycken kanske vi kan dra ihop. Vi får se. Då måste man ju förvälla dem sen och kanske koka av dem tre gånger eller sånt där. Och jag menar, käkar man bara där och hänger om året så är det ingen fara, självklart. Vi får ju så jävla mycket andra gifter från maten och sånt där, så att lite naturliga gifter, det är bara bra tror jag, vet du. Ja då. Så är det med det. Nähä, vad ska vi hitta på nu då? Ska vi ta och dricka vatten kanske? Ja, det kan vi göra. Återkommer! Faktiskt en fisk som slog här ute precis nu. Alla dessa jävla flygplan överallt.
Och det hoppar och far i vattnet. Så fort man filmar, då jädrar håller de sig borta. De sautan små illbattingarna. Inga kräftor har jag sett i år, såg jag i förra året. Jag brukar väl inte vara inne i kanten så ofta så här. Tror jag. Det är en liten jävla mört eller siklöv som håller på att sprattla i vattnet där borta, troligen. Här roliga att vakna till liv också. Ni är helt galna nu med. Full attack! Nej, här kan man inte stå. Mitt sitta och meta stället på den här stora stenen här uppe. Perfekt. Man kan tro att det är skapat av någon högre makt nästan. Det blir så här perfekta ställen ibland. Ja, vem vet, vem vet. Börjar molnen dra sig norrifrån och söderöver, ser jag. Det skulle bli lite mera moln framåt kvällen, så att snart går ju solen i moln och då blir det inte riktigt lika nice ute, så att man får tänka på refrängen snart kanske. Och så är det viktigaste av allt då, så vi absolut inte får glömma. Hata politiker. Men hela ert hjärta ska ni göra det. Från själen, det djupaste ni har, ska ni visa ett förakt, ett hat mot dessa jävla korrupta äckelpolitiker. Usch! Ska ju avgå omedelbart. Finns ingen annan lösning. Bort med dem bara. Ska vi vara högafflar och brandfacklor varje dag utanför riksdagshuset egentligen? Om folket hade vaknat och jävlar. Men så är det. Hata politiker nu då. Tja då! Shadow.